Skatten på snus ska sänkas med 20%, det föreslår regeringen, alltså 3 kronor per dosa. Men samtidigt så ska cigaretter bli dyrare då skatten på röktobak höjs med 9%. Vitt snus och annan tobaksfri snus omfattas inte av det här förslaget. Anledningen är att det är väldigt många fler som snusar än som röker, säger Sverigedemokraternas Oscar Sjöstedt.